Alltså, det är min första gång här inne, så jag vet inte riktigt vad som väntar. Vad som händer är glitchigt. Fick jag ögra på honom eller? Thank you.
Jag befinner mig på Amenti. Vilket är väl min tredje server, kan jag väl tänka mig. Jo, det är server. Den ser ut så här. Du ser. Är så. Marauders tog Monarchs idag och förlorade Reekwater. Vi har krig Everfall idag, tror jag. Jo, det är det idag, är det. Grön mot lila. Riga med. Lila mot grön. Upcoming War här med. Det är gul mot grön. Så rätt hyfsad. De drar till Sirens. Istället. Och 120 salt. Hur mycket pengar som helst. Down Reek Waterway. Den där precis området då.
Ska vi se om det är din nytt om trading posen då? Ingenting nytt. Hon skrev väl Renat. Vi får se om allting gick bra, men vi måste få en uppdatering då om några timmar i alla fall. Vi ska se här då. Ser du Constitution? Ja. Inte den bästa, men skulle jag kunna sälja den? Den där är faktiskt inte helt... Inte så tok faktiskt. Sterity, less threat, det är liksom strunt samma, det är väl det då. Låsa den här. Ring of Extinction. Sterility refresh and invigorate. Nej. De byxorna jag har nu är riktigt vassa så att som de är Focus Dexterity. Släng. Så den. Då drar vi iväg då. Thank you.
Det finns ingen kista här. Det finns där borta. Eller jag kommer inte ihåg. Nej, visst ja. Vi gör ju chest runs. Inte boss run här, så att... Så... Då bör jag stänga på. Som pilar. De pilar. Jag hoppar, jag tror jag har lite Aaron. Lite Aaron arrows kvar här. Annars har vi. Ja. Jag ser. Då har jag. 12. Perfekt. Oh, hello. Reaver. Jag vill inte minnas att det finns några kistor här inne. Kan du göra en provision? Det finns en kista här med. Vi ska inte döda den där då. Det hade jag inte. Sprung förbi en flera gånger då. Det här uppe till vänster ska vi ha en stor kista.
Där hade jag. Här då. Ingen kista. Gud heller. De är redan på bossen där uppe. Men han fortfarande lever. Jag väger att säga, han brukar ta lite tid att döda. Då bränner vi alla våra Star Metal Arrows nu. Nu gäller det att den där trading posen kommer tillbaka. Oh, kanske inte. Ni är kvar. Vi ska se vad vi slåss dem här uppe för. Sista. Oh. Det finns två kistor där. Det är de enda två jag känner igen.
20 pilar. Det ska finnas en sida här någonstans. Här inne om jag har rätt. Ja, där har vi den. Ingenting där inne. Missar man allting. Thank you.
Så. Då är vi färdiga här. Steady constitution, evade shot. Nu ser jag. Det är en tuning orb. Det brukar vara som typ någonting under här. Frågan om jag... Om jag kan... Inte jag. Oh. Nej, det där går inte. Det där kanske går.
Jag får vara. Vi lämnar och drar. Dra hem. Inget nytt om trading posen än heller. Jag hoppas det sker inom så här, det blir 4, 5, 6 timmar eller något sådär. Annars så. Det brukar vara lite drama med kött. Decorate. Vad har jag för någonting då? Men jag kan... Jag kan den där bara. Sådär. Ska vi gå igenom här. Så allt det där fick vi. Plus allt det där och det där. Men det måste vara mer än det där. Det är inte mycket alls. Det är fan ingenting. Log table, steel stove. Fick ingenting. Varför så lite? Så det gick ju aldrig till storagen. Eric water. Den här ska vara tom. Det är inte mycket ingredienser, det är ingenting där. Just den där. Men ja. Fick lite grejer vi kan prova att sälja. Den här bågen kanske säljer. Nu ska jag göra lite pengar ut på den. Men det här är bra, för det här behöver vi fan ha. Speciellt flukt så här. Då kan jag göra lite mera star metal. Ja. Jag stannar här för natt. Har vi kört en del. Gick inte som planerat. Vi skulle ju ha gjort Eden Grow, men det blev som det blev. Men vi fick i alla fall... Ja, vänta här. Inte Weaver's Fen gul. Weaver's Fen var gul. Ja. Så vi får se hur vi gör. Jag tror jag vill sikta in mig i alla fall på 2 stycken till depth runs ikväll då. Så har vi bränt alla våra nycklar. Sen kanske i veckan gör vi lite Starstone. Men vi får se. När vi slår om till december så kommer vi ju köra lite andra spel som... Det var lite skönt att ta ett break från det här. Det har varit lite för mycket nu. Speciellt med trading pose, allt med trading pose och allting. Thanksgiving. Sen ingenting om det mer, kanske ikväll. Så vi får se. Men jag är tillbaka klockan 8 ikväll då. Som vanligt så. Fortsätter vi mål till morgon är bara jag i den grå. Det ska vara klart. I alla fall då är jag nöjd. Sen kan man gå till Ebon Scale. Efter det då är det liksom ganska chill. Det är Reekwater och usch, den regionen. Jag vill inte ens tänka på det. Det får tacka så mycket för att ni har kollat. Så hörs vi vid ett annat tillfälle. Så tills vidare får ni ha det så bra och sova så gott. Hej då på er. Ha det bra.